Hej allihopa, nu är Doggy tillbaka igen med en ny video. Yes! Så här, nu ska jag säga grattis till den som lyckades gissa rätt på tävlingen. Och för er som var närmast. Och nu smutsar på där, ja. Och jag tänkte säga grattis till den som hette Simon Karlberg som jag hette. Grattis du som lyckades gissa rätt som heter exakt samma sak som jag. Den heter bara Simon Karlberg också. Ja. Men jag vet inte hur jag ska skriva det här för annars blir det konstigt för jag heter ju så på riktigt och så. Ja. Men ja, du får önska en video du som lyckades gissa rätt och så. Så kommentera vad du vill se i nästa video. Du som Karlberg som inte jag då, den andra. Du får kommentera vad du vill se i nästa video. Gilla, kommentera, prenumerera och grattis till andra som Karlberg som lyckades gissa rätt på det här. Så ses vi i nästa video. Gilla, kommentera, prenumerera. Så ses vi i nästa video. Kommentera vad ni vill se i nästa video. Hej då. Ha det bra. Hej då.